God morgon hörni. Gud alltså, nu de senaste gångerna när jag vaknar på morgonen har jag typ haft ångest för att jag bara, gud kommer jag någonsin vara pigg igen? Obviously not. Igår hade vi playdate här också, men dock det var ju sjukt kul. Så det var liksom Todds tjej. Det såg en kommentar på, måste man sätta att det är pojkvän och flickvän? Kan inte vara bästisar i andra kön? Och man bara, jo. Todd har tjejkompisar också. Men om man håller på att hålla hand och pussas, gosar, är så, då känner jag typ ändå att så här, det är en flickvän. För att så här ska du inte göra med alla dina tjejkompisar. Man får inte hålla på och hångla runt liksom. Jag vet inte om det är fel. Alltså man det är första gången jag är förälder också. Jag tycker att det är rimligt. Bara Ted och Tintin som är vakna, så att jag passar på och städa huset lite. För att ikväll blir det ju fredagsmys. Jag ska på träning och träffa Josse. Och sen så ska vi, jag tänkte handla pizza till barnen så att de har det till ikväll när de kommer hem och har fredagsmys. Tintin, är du taggad på fredagsmys ikväll? Ska vi ha fredagsmys? Jag tänkte det. Ja, med de där Kakorna. Ja. Och så tänkte mamma köpa er favoritpizza på vägen hem från stan. Och ostbågar. Ja, absolut. Och godis. Nej, lördag för godis. Ja. Ska du köra då? God morgon i alla fall och välkomna till en ny vlogg. Jag har sån renoveringshets just nu och jag måste lugna mig. Jag vill lägga stengolv i hallen, vi ska bygga ett nytt rum till Ted. Jag vill göra om hela vårt sovrum för typ 3:e gången. Buster stoppar mig, men jag är så här, nu kommer vi nog bo kvar här minst 1 år till och jag behöver förändring. Alltså, Nej. till Spanien vill du flytta? Ja. Men jag tänker, tänk om vi hittar ett hus som ligger närmare mormor och morfar och farmor och farfar. Är inte det bra? Så han är tom. Ja, där ingen bor. Kan vi inte flytta då? Ja. Han har haft tight schedule så Todd ska vara på förskolan snart. Eller på skolan ska han vara. Du ska ju vara på förskolan. Jag tänkte försöka hinna lite lunch. Eller preppa lite lunch till Ted. Potatis, morot, tänker lite broccoli. Kanske koka lite kyckling faktiskt. Alltså fy fan vilken morgon. Allt är så kaos och mitt huvud funkar inte då. Jag alltid avsäga. Men nu är jag på väg in till stan, på väg in till träningen. Så jag kommer förhoppningsvis må bättre efter ett litet träningspass. Alltså jag måste vara jordens sämsta bloggare som liksom då tappar bort din möhippervlogg, det är någon annans. Fan, alltså. Och att jag typ glömde bort av vloggen nu. Så man bara, vi har ju tränat och allting. Så mycket. Influensering. Nämen. Va? Jag har ju möte. Men vi tränade i alla fall med Calcedonia. Och det här röda sättet jag hade var ju därifrån. Mama dear, så att eftersom att barnen har önskat sig pizza ikväll till middag och jag vet att de älskar mina maler, så köper jag 2 färdiga med maler som jag sen bara stoppar in i ugnen. Jag såg att de hade de här alltså, som man får när man är barn och ritar på en restaurang. Så nu snodde jag med mig dem hem och bara perfekt, då kan jag ju verkligen ha restaurang hemma. Eftersom att mitt barn inte sover som man ska när vi är ute på äventyr, så åker vi hem och jobbar istället. Hej! Nu till det bästa, jag beställer Lulu. Då har vi tagit 2 Mauli chicken, coming soon. Secure the goods. Och det är så kul för att innan har jag ju bara ätit deras spicy, eller det är inte spicy tuna men det är någon tuna. Men alltså Mauli chicken bowl. Otroligt. Här jobbas det på tomten. Va? Nej, snygga hörlurar. Tack, tack. Min mat versus Teds mat. Det här var då lilla koket vi gjorde i morse. Varsågod. Det är så gulligt när alltså, han älskar den här maten. Alltså, ni ser ju. Yay! Här kommer jag. Jag älskar min. Alltså han är
den mest tacksamma bebisen. Man får alltid honom att skratta. Nu tar jag liksom bara hans stjärna och så. Ska jag ta den igen? Hörrni, jag insåg ju varför jag hade en så dålig start på morgonen. Alltså jag ser att jag har förberett mitt te här. Jag har ställt fram mina vitaminer. Jag har inte tagit dem. Alltså jag behöver dricka mitt morgonte. Jag måste ta mina vitaminer för att ha en toppenmorgon. Passande nog har jag ett samarbete med Great Earth som jag nu ska visa. För några månader sedan så gjorde jag ett behovstest på deras hemsida. Men jag kände så här, alltså efter sommaren ska man ändå så här vara glowy, härlig och allting. Men jag kände att så här, jag är trött. Jag behövde lite hjälp på traven. Och då kom jag in på Great Earth och såg att de har så här behovstest, vilket jag gjorde. Jag ska visa hur det ser ut. Länken har jag nere i min bio och där kan ni komma in direkt på Great Earths behovstest. Och det här är liksom en test för att se vilka vitaminer eller mineraler som man kanske skulle behöva lite mer av. Och då börjar vi med hur gammal vi är. Jag är 21, 31. Kvinna, vad vill du fokusera på? Alltså alltid beauty. Stress. Alltså sömn vet jag inte om den kan hjälpa så mycket, men vi behöver ju bättre sömn. Och vi fokuserar mer på stress. Och hur ofta man känner sig stressad, det är ju nog för det mesta. Jag är nog speedad. Och så har vi glow. Jag saknar lister och generellt åldrande. Det är väl rimligt, jag är ju 31. Torrt och skadat hår. Naglar som bildar sig. Och så har vi sömn. Man bara, jag vaknar ofta under nätterna, men det är ju inte mitt fel. Men så är det. Mindre än 7 timmar. Jag har ju ibland faktiskt lite att jag får typ sendrag. Det är inte frukt och grönt. Äter aldrig fisk typ. Jag är en allätare. Skriver in min mail. Och nu så analyserar de ut efter vad jag har svarat. Och på bara några sekunder så står det då: Lovisa vet resultat. Din rekommenderade paket består av 7 olika produkter och det ska jag berätta mer om. Får ju även sammanställningen till din mail och när du har tryckt in det och de har visat vad det är för vitaminer eller mineraler de tror du behöver, så ligger även en 20% rabattkod i kassan. Så efter att du gjort behovstestet så får du alltså 20% rabatt på dina produkter. Jag ska visa vad jag har tagit och vad som har hjälpt mig de senaste månaderna. Och då hörni, så fick jag det här resultatet. Ni är ju så spända på att veta vad det är jag behöver. Ena var bedtime. Och det är också för att jag vaknar ofta under nätterna och för att jag sover mindre än 7 timmar. Och sen när du får upp de här så kan du också läsa mer om alla produkter, hur ofta du bör ta dem och hela köttrittan liksom. Magnesium. Med hela 7 olika former av magnesium. Alltså så här, jag kan inte så här, så det är så lätt och så bra att bara få så här. För det är ju så när jag kommer in, jag är trött, jag gör det här. Men att just att du får exakt vad du behöver efter att du gjort det här testet. Sen har vi då även multivitamin. Alltså den här visste jag att jag skulle behöva. Och då är det så att eftersom att jag sällan äter grönsaker så är det toppen. Alltså jag tror att stress ligger inbyggt i min kropp. Så att jag behöver all hjälp jag kan få för att lugna ner mig. Och då är det deras relax. Den kan alltså hjälpa till att minska trötthet och utmattning. Så att, och gällande beauty så sa jag ju det att mitt hår är så sjukt torrt och alltså stripigt typ. Och nu har jag ätit de här ett tag. Ser ni att det liksom inte är... Alltså det är inte frissigt. Alltså förut var det nästan som att det var tuggummi. Även om det var torrt liksom, och nyfönat så var det frissigt. Och nu, kolla hur fint. Så jag kan verkligen rekommendera er alla att gå in på Great Earth och göra deras behovstest och då också få 20% rabatt på de vitaminer och mineraler som ni behöver. Alltså jag tyckte det var så kul också och spännande att se vad det är så här, vad rekommenderas för mig, för det är ju så individuellt liksom i ens mående. Så jag tycker det är toppen och det gick så smidigt att göra online. Alltså klart så pum. Jag vill också säga en sak. Det här är så bra lifehack på morgnarna. Alltså älskar att ge barnen vitaminer. Och det här tror de typ är godis. Så att jag säger på morgonen liksom att så här, när ni har borstat tänderna, klätt på er, tagit på er skorna och allting, så får ni varsin liten sån här gummy, säger jag till. Men det är ju vitaminer, alltså toppen. Så de går ju till liksom skolan och förskolan och så vi har fått godis och jag bara alltså riktig morsa. Men så jag rekommenderar er som sagt alla gå in på Great Earth och gör deras provstest. Nu ska jag faktiskt sätta mig och podda. Nej men Hanna, du måste ju verkligen springa varje dag. Spräckt sig. Vart? Nu har jag poddat och jag ska strax gå och hämta barn. Men jag tänkte först då ta
mina vitaminer som jag då glömde i morse. Så nu då ska jag gå och hämta barn och sen så ska vi göra med normal ikväll. Och jag ska kanske ut och springa ikväll och sen blir det väl att beställa mat i vanlig ordning. Lägger man skorna sådär? Hur var er skola? Mamma lagt fel. Vem vill ha sin lilla gummy? Jag vill. Tack för att ni ställde upp skorna. Tintins favorit är den här. Pizzakväll. Har ni städat upp allt det här? Oh my god. Nej men nu skojar ni. Nej, aldrig. Aldrig. Men Jag ser att jag stökar ett håll, men det är okej. Jag ser att du har plockat upp det här. Ni har gjort ett jättebra jobb ju. ta bort den här. Då är det fredagsmys. Fredagsmys. Är det bästa fredagsmys eller lördagsmys? Lördagsmys. Vi kollar på vår favoritfilm Stitch. Godnatt älsklingar. Jag tänkte så att jag skulle ta båda upp. Puss, puss. Jag kan laga. Kom här, hörni. Men du får inte laga något idag. Alltså hörni, jag skäms nästan. Jag kommer åka hem till Lulu igen. Men alltså snart måste vi byta. Alltså vi kan inte äta så här. Alltså vi har ju oftast då jobb och att vi bestämmer varannan dag vi ska äta. Och när han bestämmer så blir det indiskt och när jag bestämmer så blir det antingen då typ sushi eller kebab. Men nu är det enda vi har ätit i 8 veckor. Vi måste ju verkligen komma igång. Och laga mat. Vi får beställa en sån här matkasse eller någonting. Vi får köra Hello Fresh liksom. så. Komma igång med det. Sätter igång. Om du vill ha gått det får du jättegärna åka. För att jag kommer inte... Alltså du får jättegärna åka för då kan jag fixa med tvätten medan du är borta och slipper göra det efter. Om det underlättar för dig så gör det. Det har blivit dags att gå och lägga sig. Den ska inte precis vakna i och för sig. Skål. Vi ses imorgon. Så skönt. Jag vaknade upp för jättelänge sedan. Men nu tog Buster alla stora barn. Och då tänkte jag göra ordning en liten mysig frukost till mig. Som jag kan då avnjuta själv. Nu börjar jag ta kollen på allting. Ted sover och sol. Och jag har gjort i ordning alltså den godaste frukosten jag vet. Granola, kokosflingor och grekisk yoghurt. Sen har vi ett kokt ägg med salt och peppar. Vi har en avokadomacka, vi har kaffe med skummad havremjölk. Och sen har jag mina vitaminer och mineraler. Det ser så trevligt ut. Nu ska jag sitta och vakna till lite för snart kommer de vilda hem och då gäller det att underhålla dem tills vi ska på brunch med Tully och David. Jag faktiskt också se till att rensa Teds garderob för att han har vuxit och vi har inte tänkt med, alltså han har inga kläder. Vi måste också skaffa honom ett rum för att alltså det här är vad han håller röra sig med. Det är inte rimligt, alltså det är inte rimligt. Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a...
på vårt favoritställe. Victor är svinbakis. Men det är ju inte alls. Du har snygg keps. Tack. Vi är på Blick och ska käka deras brunch. Det var så länge sedan vi var här. Barnen har redan käkat. Att chicken and waffles finns kvar. Den finns kvar, jag var så rädd. De har bytt meny. Chicken waffles, tuna tostada. Oj, vad gott. Här kommer familjen Kaos. Trodde ni vi skulle ses halv? Ja. Inte... Tid är pengar, vi har inte bråttom. Grejen och BLT. Men gud, folk äter ju ur huset. Söt potatispommes. Tack. Kommer du ihåg när vi pratade i podden om det här som Todd gjorde, att han slog mig på rumpan och sånt? Ja. Nu har jag fått höra då att han gick och slog en random på rumpan. Man trodde att det var jag. Ja, men jag trodde att det var du, Tulle. Du gillar det. Så nu har ni något... Det här snuskar ni håller på med. Jag blandar inte in Just det, vi har inte ens hälsat idag. God morgon. Bangkok eller? Flyger ni till Bangkok? Ja. Nu tar vi Vi har bort... bokat så mycket resor på den här Ja, lunchen. så förlåt, men vi ska liksom till, eller vi ska inte med på någonting, men killarna ska till alltså Köpenhamn, Paris, Spanien och vad mer? Skulle de till och New York? typ Thailand. Vi fattar ingenting, men nu skulle de till Vallentuna. Men nu ska vi till en lekpark och sen åker vi hem till oss och käkar middag och leker. I belong to you. I belong to you. Do just what you want. You're the one I trust. Nu har vi varit hemma en stund. Ja, ni märker ju det är typ mörkt ute. Vi har ju slagit vad, jag och Tully, för att killarna sa att det skulle ta 1 timme det de gjorde. Och vi sa så här: okej, säg 3. Först sa de 20 minuter dit, 20 minuter hem. Nej, 20 minuter dit, 20 minuter där, 20 minuter hem. Ja. Men sen så sa jag, de har nog inte räknat med att de skulle behöva åka till en adress innan de behövde åka dit. Så jag bara, vi ger dem en halvtimme till. Så vi säger 1,5 timme. Och då gör det att de åkte härifrån 17. Så vi säger att de åkte härifrån 17:30. Ja. Så då skulle de varit hemma 18:30. Men nu är klockan 19. Och jag tror de är hemma 20:30 och Tully tror 8. Jag tycker ändå de har skött sig. Alltså, det är Ja, nej, nej, så här, de bråkar ju hemma nu själv. första gången. Nu kör de också breakdance, eller så här, men brain break. Och det är så bra tips till er som har barn. För att alltså, det är på YouTube, men det är liksom aktivitet kan man väl ändå säga. För att den visar liksom om man ska hoppa upp, ner, ducka. När golvet blir lava. Ja, ni ser. Klockan är nu 7:30 är det, och ingen spår av killarna än. Så jag har en känsla av att jag vinner. Men Tully har sagt 8, så då är det ifall de börjar åka nu. Så vinner hon. Börjar de åka om en halvtimme så vinner jag. Nu ska du sova. Ska du säga godnatt? Godnatt. Tully vann. Varför det? Jag sa att det skulle vara 20:30. Och hon sa 8. Alltså titta vad vi precis hittade i Tintins hår. Det här är en fästing som har suttit i hennes hår. Och det är så här sjukt, för jag borstade hennes hår. Alltså förlåt, men alltså i förrgår. Jag är människa. Men hon har haft samma frisyr då, för att hon hade jättefina flätor som en på förskolan hade gjort åt henne. Så att jag tog ju först ut dem nu. Den här mjuka, mamma, det här mjuka det är myggbettet. Men det här svarta, det är fästingen som sitter på myggbettet jättehårt. Okay. Jag kan bara hålla den. Min kära pojkvän bara, en tändare tar inte kol på den där. Så. Nu ska våra gäster gå hem och jag ska gå ut och springa och sen är det girl dinner. Nu hörni, har jag sprungit, duschat, satt på mig mjukiskläder och vi har serverat vår girl dinner. Alltså förlåt, men jag fick också, men är jag gravid liksom. Jag köpte alltså skumbananer, en sån och så de här.
Och så iskall korv. Men det är svårt att veta skillnaden på det. Min mens borde komma anytime soon now, hoppas jag. Så att jag är alltså på dåligt humör. Konstant. Sötsugen. Konstant. Alltså allt. Konstant. Kommer ni tro mig när jag säger klockan är 11? 11:30 är det till och med. Mina barn har misskött sig så mycket så de fick ingen lördagsgodis och sen så skulle de få det idag istället. Men då blev det ingen idag heller så att det var en god ton här hemma. Nu tänkte jag göra till veckokok till Ted. Det blir köttfärs, potatis och morötter. Men jag tror också att jag ska försöka, för jag har köpt en sån här från Baby Bressa som man ska kunna göra mat i. Så jag ska försöka ta fram den och se om jag kan göra maten där när han sover. Alltså hallå, 3 timmar senare. Vi har varit och köpt barngrindar för att det har vi inte haft faktiskt. Och det har varit helvete. Så att nu tog jag tag i det. Men sen efter det så har jag varit lite ledsen. Jag får nog hoppa min matlagning. Det verkar inte som man är sugen på någonting. Jag fick lite yoghurt nu. Men jag får koka lite potatis. Jag går på de absolut sista batterierna. Jag visste inte att Buster skulle vara borta hela dagen idag. Det tycker han att han hade sagt. Jag tror han skulle hålla på trädgården hela dagen. Men dit har han inte ens kommit än. Så att jag bara, när är du hemma? Han bara, 6:30. Så jag bara, ja, men då kan du nog skita i att hålla på trädgården. För inte fan väntar du med solo varenda helg, fredag, lördag. Eller lördag, söndag. För att sen sätta igång i trädgården när du väl kommer hem. Nej, så när han kommer, då kommer jag tacka för mig. Jag kommer gå ut och springa. Kanske ta en lång promenad. Och så ska jag ta en lång dusch. Och jag ska fixa håret och allting. Inte allt har du. Klarar du att vara själv nästa gång? Nej. Klarar du? Nej. Love this Sunday. Men det har varit mysig helg hittills. Men nu kände jag mest att min energi tog så slut. Han är hemma nu. Ja, Victor klagade ju på det häromdagen. Ja. Att i vanliga fall på en arbetsdag har han ju 3 timmars rast. Ja, och nu med det har 20 minuter. Och med mig har han 2 minuter. Jag ska ut och springa då. Mums var gott. Eller vad säger du? Det blir sushi. 6 paradis, 7 igel, 19 omgång och ett svart kommunidirekt här på Törnberg. Klockan är 22. Det är dags för mig att gå och lägga mig. Jag ska göra hitless curls så får jag bara falla till det ibland lite.
Och hörni, vi avslutar vloggen där. Ses nästa vecka igen. Glöm nu inte att gå in på Great Earth och göra deras boosttest, så får du 20% rabatt. Alltså, det var så trevligt och lätt och smidigt att bara gå in, trycka på vad man kände man behövde eller vad man saknade eller liksom, och att de liksom bara så här, det här behöver du, varsågod, ta det, toppen. Nu går vi och lägger oss. Det är så trött. Vi har haft en mysig.